Jag är ganska gladlynt. Tycker om leenden. Och så jag har roligt. Jag flyttade från Slottsbron för 2 år sedan. Kristinehamn var det ställe där jag fick lägenhet först. Det ser ju ut som en liten pittoresk stad. Folk är naturliga, lättkontaktade, gladlynta. Ja, det är fint. Jag heter Bibi Andersson och jag jobbar som bussförare. Ja, det bästa med att köra buss är ju det att det är självständigt arbete. Det är ansvarsfullt arbete. Man växer i yrket. Och jag säger ju alltid hej hej eller god morgon eller god eftermiddag. Och jag har ju alltid ett leende till alla. De flesta, de ler tillbaka. De bemöter mig som jag bemöter dem. Jag säger inte resenärer, jag säger juveler, för det är de med det. Allihop. Det var en tjej som klär på i Karlskoga. Och hon kom fram till mig vid busstationen och hon sa att det var så roligt att åka med mig. För hon kände sig så trygg och jag spred en sån glädje omkring mig. Så hon blev glad när hon såg att det var jag som körde. Det är juvelerna som gör jobbet. Det är de som gör att jag är som jag är. Vilken trevlig busschaufför ni hade idag på buss 500 mot Karlstad 12.05 från Kristinehamn. Jag vill ge beröm till föraren som körde mellan Skövde och Göteborg. Föraren var väldigt trevlig mot alla resenärer och otroligt hjälpsam mot äldre passagerare. Tack för att du är så trevlig. Jag vill att en jätteeloge framförs till föraren som körde linje 676 från Norrtälje busstation. Han körde fram i god tid före avgång så ingen behövde stå och frysa. Hälsade glatt på alla och hade dämpat mysig belysning inne i bussen. Det är sådana som han som gör att man orkar pendla kollektivt 4 timmar om dagen. Jag vill berömma bussföraren Patrik. Han skiner alltid upp, ger varje person en enskild hälsningsfras och är en av de gladaste människorna jag mött i mitt liv. Denna gången var det inte annorlunda då jag jublar. Åh, men det är ju du, sa jag. Och han svarar, men det är ju du. Och jag blir alltid lika glad av att se ditt ansikte. Jag kan bara säga detsamma. Jag vill ge beröm till den kvinnliga chaufför som alltid är trevlig och positiv. Med en härlig energi. Det är få som kan få en bussresa lika glädjerik som hon. Hoppas verkligen att detta når henne trots att jag inte vet hennes namn. Är det så konstigt att jag kallar dem för juveler? Va? Min är så god. Ja, det är bra. Det är skönt att höra faktiskt. Vi försöker ju, som jag säger, vara lite kompisar. Då blir man det. Då blir det. När det väl kommer så här positiva respons, det är då man blir jätteglad som busschaufför. Det är därför jag finns där. Och det är därför jag älskar det här yrket också. Att de känner sig glada när de åker med mig. Att jag gör någonting på dagarna så att människorna mår lite bättre. Det är roligt att göra det ännu roligare att jobba. Då har jag ju fått dela med mig. Då är det ju bra. Jaha.